Bonjour! Välkommen till min Paris-vlogg. Vi har varit här redan en dag innan, men jag orkade inte vlogga då för då ville jag bara njuta. Men vi har så mycket roliga saker framför oss. Nu äter vi i alla fall på ett frukostställe nära vårt hotell. Inte lyxigt alls. Men vi bor jättenära Eiffeltornet, vilket jag har lärt mig nu. Jag trodde det var centralt, det var det ju verkligen inte. Men det är i alla fall nice för det är en tunnelbana precis bredvid. Så vi ska i alla fall gå till Eiffeltornet som är precis här bakom. Så vi ska bara äta lite snabb frulle. Sen så kickar dagen igång. Och jag tänker att jag gör en ihopsatt vlogg av alla dagar i Paris. För vi är bara här en weekend liksom. För att folk gillar tydligen långa vloggar. Okej, alltså som jag sa, inget bra frukostställe. Det var verkligen för det var precis utanför oss. Och vi har planerat bra resten av dagarna. Alltså det värsta är, det finns två frukostställen jag verkligen går till. Men de är så långt bort från där jag bor. Från sist när jag var i Paris. Skitgott var det. Okej, nu så har vi bara gått hem och vitt om lite snabbt för det regnade så himla mycket. Och ja, jag hade mycket skor som skulle förstöras. Och nu så ska vi åka till Pink Mama, vilket är ett så nice italienskt ställe. Eller jag antar det. Men det är så fina lokaler och allting, så jag ska visa allting. Men det var så blåsigt på Eiffeltornet så man kunde inte gå upp längst upp. Men så hade jag betalt för det. Vi har fått in maten, min pasta ser helt magisk ut. Vi delar också på en bruschetta med typ stracciatella, ricotta, mushrooms och grejer. Sen min resekompanjon tog en bläckfisk, vilket ser ja, jättehärligt ut verkligen. Okej, vi testar den här. Så efter lunchen åkte vi till ett jättestort shoppingcentrum som var så himla coolt. De hade jättecool så här Nike-butik, de hade affärer som From Future, alla typical dyra märken, men deras Prada-sektion var helt sjuk. De hade så många snygga väskor, så här glittrande och grejer. Men efter det så gick vi bara och tog en fika på ett jättefint café. Ni ser utsikten här, det var helt magiskt. Och efter det så blev det kvällar så vi åkte bara hem och fixade oss inför middagen. Och Eiffeltornet glittrade som var som i en dröm. Och idag så åkte vi till Sinner som också är ett hotell. Men det var en sjukt nice restaurang. Det var världens stämning och atmosfär. Och maten var också skitgod. Jag rekommenderar verkligen alla att gå dit. Speciellt om ni åker på typ en girls trip. För att efter middagen lite senare mot kvällen så blev det som en klubb. Men ja, det var verkligen en sjukt nice middagupplevelse. Så det måste ni testa om ni åker till Paris. Hej gänget! Så idag är det lördag. Vi sitter på ett jättemysigt café nära Louvren. För vi ska gå på museet av Louvren. Vad heter det museet? Museet de Louvre. I alla fall, vi sitter på ett så mysigt uteställe nu. Vi ska ta en sån här att dela på oss. Får man hot drink, orange juice, croissant bread, 2 eggs, bacon, sausage. Nu har maten kommit in, lite ägg och sausage. En liten sidosallad här som ser delicious ut. Orange juice, hot chocolate, bread with the jam and butter. Ja, alltså livet leker nu för att det är så jävla fint väder nu också. Nu är vi vid den lilla triumfbågen här vid Louvren. Där är Louvren och hela museet. Vi har fått en liten sån här guide-grej. Tjoho! Det var fan skittråkigt tyckte jag, men det är någonting att göra. Det är liksom inte så speciellt för mig, Simona Lisa, för inte intresserad. Men jag är inne i en liten godisbutik och köpte så roliga grejer, jag ska visa er sen. Men nu är vi utanför Operan och ska äta på en jättefin restaurang som heter Coco. Så vi är lite tidiga nu, men vi ska nog gå in, kanske ha någon drink eller något innan. Jag kan inte gå runt här, vänta. Så nu sitter vi utanför Operan. Så vi köpte en sockervadd i Hallas smak, det var så mycket roliga. Jag vill ha ett blackcurrant, men med sin kompanjon är lite...
inte orientera mig. Vi köpte fyra klubbor, bubblegum, banana split, cotton candy och raspberry milk. Så sjukt söt upp. Det ska bli gott att smaska på ikväll. Jag har precis ett bråk där också, det är Aina. Några som började fightas. Så Aina är där nu och alla kollar. Och här är vi. Så tjusigt. Pina är inne på Coco som jag såg var så fint. Jag hade en hamburgare men det fanns ingen vegetarisk hamburgare. Så det blev en brunch avokadomacka för mig, vilket dock är gott. Det är nice fight för. Idag är det söndag och sista dagen här. Jag ser extremt trött ut för att det är jag också. Idag så flyger vi typ på natten eller kvällen. Så vi ska checka ut nu innan klockan 12. Så jag ska bara fixa mig lite snabbt, men jag vill inte fixa mig så mycket. För vi ska flyga och vi ska liksom inte gå på fin luncher och middagar. Men idag planen bara att checka ut och så ska vi äta någon god frukost på något mysigt café och sen så ska vi gå på museum. Så det ska ni följa med på. Det känns som den här vloggen blir lite weird. Alltså hur kul är det egentligen en vlogg när man bara filmar sig själv? Men jag hoppas att ni har tyckt om det i alla fall. Nu har jag lite tid att snacka med er. Okej, nu ska jag vara sminken och så ses vi, för jag har köpt två nya. Det jag har köpt här är på Sephora. Jag har letat efter Armani-läppstiftet för länge. Det är i färgen 102. Det är en tjej på TikTok som använder det hela tiden. Det är en väldigt beige färg, så det tänkte jag prova mer idag, för det har inte jag provat än. Och sen så köpte jag Charlotte Tilbury. De hade Charlotte Tilbury på Sephora här. Då köpte jag deras Pillow Talk. Det är typ en av... Precis som att Nars har orgasmfärgen, så de Pillow Talk som är typ en av de världens bästsäljande läppfärger. Kolla, det här är Pillow Talk-sättet. Så gulligt, en liten läpphenna. Sen ett miniläppstift i samma färg. Alltså färgen är varken ljus eller mörk. Den är liksom, eller jag har ganska läpp ljusa, eller mörka läppar naturligtvis, men... Så ser färgen ut. Sen tar vi då lip gloss. Ja, det här blir resultatet. Inte min favoritfärg faktiskt. Jag har min favorit i combo. Men det här var absolut fint. Det blev så lite brunt för mig. Jag är inte stor fan av bruna läppar till min hudton. Okej, men nu måste vi röra oss. Hej hej! Så nu är vi på väg till mitt favoritcafé här i Paris som vi inte har provat än, som heter Carrette. Vi har inte haft tid att prova, alltså gå till något bra café, för det är ganska utspritt och vi har tidiga planer och allting. Så nu är vi på väg dit och det ska bli så kul för att de har så här varm choklad med sin grädd bredvid. Jag ska visa er, så fint ställe. Så vi får hoppas att det är lika bra som det ser ut på internet. Här är det skitmycket kö, men det ska vara så jävla gott. Det ser fräscht ut alltså. Okej, vi båda ska nog ta ett sånt här frukostpaket. Alltså det är så mysigt här och all mat ser så härlig ut. Här är frukosten, det är den här jag har varit så sugen på att testa. Och deras varm choklad ska vara så bra. Och här är hela frukosten. Så det ska bli så mysigt att avnjuta. Yippie! Okej, igen ser ut. Det är väldigt kallt här. Men så den här var så jävla god, det som en choklad. Så när man tog det med grädden smakade det som en flytande kladdkaka med grädde. Nu ska vi smaka toasten. Men apelsinjuice var också supergod. Och jag brukar gilla apelsinjuice, men den var riktigt, riktigt bra! Sen så gick vi legit till ett akvarium. Alltså vem går ens till ett akvarium när man är i Paris? Nej, men skämt åsido, det här var verkligen så kul. Jag älskar akvarium. Och lite fun fact, det här var det första akvariumet i hela världen. Men alltså vi såg så många roliga fiskar. Alltså världens... Miranor. Alltså jag tycker de är så coola. De ser jättefreak ut dock. En fisk med näsa. En haj. Läskigt. Sen Nemo-fiskar, det är så jävla coolt. Den här hajen ser ut att vara från dinosaurietiden. Och maneter tycker jag är så häftigt. Men jag sa så många töntiga saker, det är bara liksom det. Oh my god! Oh my god, alltså jag kommer gråta av glädje. Hej lillen! Jag älskar maneter. Vad heter du? Nu är vi på som naturhistoriska som vi bara behövde gå till. Nu ska vi bara kolla lite snabbt, alltså förlåt men gud vad tråkigt med vloggen. Alltså jag vet inte vad som händer. Men jag lovade att vi skulle gå hit.
Sen finns ett fett nice matställe där borta som jag är taggad på. Woo! Min favoritrestaurang i Paris, den heter Aken. Jag skämtar, men det ser så nice ut. Okej, sen en liten beef tartare, parmesan chirre, vanlig chirre, Coke Zero as always, brea och alltså nachos med guac. Det är det bästa jag vet. Så det här är sista lunchen i Paris och det känns bara så magiskt. Kan du filma? Nej, det är riktigt härligt. Jag gillar det här området också. Så nu ska vi avnjuta vår sista lunch och ses vi nog hemma i mitt rum.